Du förstår hur det fungerar nu då, med färger och kläder och sånt. Ja. Ja, för det är ju viktigt att det blir rätt från början, men det förstår du. Ja. Ja. Eller hur? Ja. Ja. Ja, men då kan jag börja göra i ordning där ute under tiden. Ja. Och så ser du till att byta om innan gästerna kommer. Ja. Ja. Ja, du ska ha tack för att du hjälper mig här, annars skulle jag aldrig hinna med. Känner vi själva jordfesten. Tack. Ni har varit, jobbat så otroligt och varit så gulliga och fina. Det känns så skönt att kunna säga hej då en sista gång. Det blir så mycket känslor i kyrkan. Ja, jag förstår. Ja.